Står jag med Salks grymma dubbelpar, Alexandra och Lea. Ja, forskar du där? Det gör du. Ja, jo. Lindqvist. Ja, jo, det vet vi. Ja. Nu vet tittarna det också. Men hörni, berätta om eran match. Den gick ju superfort. Mm. Ja, det var ju typ så här 7 minuter tror jag. Är det rekord? Ja, det skulle jag säga. Att det var att överdriva. Ja, runt 4 kanske. Snabb match. Det var en snabb match, ja. Vi har spelat helt game och 3 bollar. Det var faktiskt otroligt mycket. Men vad hände då? Ja, en tjej i andra laget. Rebecka En. Exakt. Hon skadade sig tyvärr. Nej, men det är bara kul. Förlåt, jag skrattade åt mikrofonen att den typ är 2 sekunder sen. Det är inte mikrofonen som är 2 sekunder sen, det är jag som är 2 sekunder sen. Men... Ja, precis. Ja, du slog en volley som lite såg ut som att du liksom laddade för att sula den här volleyn. Och sen blev det nästan som en dropshot. Och då blev väl Rebecka lite förvirrad och vricka hela foten. Lea menar på att det är Alexandras fel att Rebecka stukade foten. Hur känns det? Nej, men jag tar väl på mig det då. Det får jag göra. Men hörni, vad säger ni om publiken och inramningen och alla allé här inne? Fantastiskt. Det måste jag ju ge till både publiken men framförallt till er. Fantastiskt. Bra DJ. Ja, riktigt. Ja, riktigt bra DJ. Fast det var kul där i början för att man hörde knappt vad du sa för musiken var så himla hög. Alltså jag fick typ skrika för att han fattade inte att han ska sänka. Så att vi, jag vet inte, pröv och väcka tror jag. Ja. Men hörni, det är en hemmamatch imorgon också. Mm. Får ni en ny chans då? Jag hoppas verkligen det. Absolut. Vi är absolut här och taggade på att köra. Ja. Supertaggad. Mm. Ja. Är ni här? Nu kommer Jonas här. Och... Vi är här imorgon. Klart vi är här imorgon. Vi vill se er spela en hel match. Gud vad härligt. Ja. Då ses vi imorgon. Det gör vi. Hörrni, imorgon så är det ju Lucia. Mm. Vem av er kommer ha kronan på huvudet? Lea tar på sig den faktiskt. Ja, det gör hon. Jag gillar det där med att sjunga. Mm. Och att inte nödvändigtvis uppträda, men att sjunga tycker jag om. Och Lucia är absolut min favorithögtid, så att imorgon är jag riktigt taggad. Alla måste kolla in Lea imorgon då. Finns det någon som har Lucia som favorithögtid? Alltså? Ja, Lea Forste Dinell. Ja. Alexandra, vad är du? Tomte imorgon eller? Ja, jag är ett par gångskull. Ja. Typ alltså. Typ. Brukar det vara det? Nej, jag är snögubbe. Vi har ju vita kläder i år. Och ni måste ha samma kläder imorgon, så ni kan inte komma... Nej, det ser ut som miss. Det är idag. Alltså, jag hann ju inte se matchen idag, för det tog 7 minuter. Men... Och förmodligen till och med kortare än hela den här intervjun, eller hur? Precis. Just det, intervjun skulle vara längre än själva matchen. Och jag tror att vi börjar nå upp i det. Ja. Är det någonting mer ni vill säga till alla fans där ute som är skitglada att elitserien är igång? Ja, tack för att ni kollar och shoutout till Gatorade. Shoutout till Gatorade. Ja. Dunlop då? Dunlop också. Dunlop, man säger Dunlop. Men shit, du kör verkligen på Gatorade. Ja. Gatorade alltså, köp. Mm-hmm. Ja. Har vi något att komplettera med, Lea? Varenda person som är här och tittar är så kul. Jag tycker det känns som det är mycket bättre drag i år än vad det har varit tidigare år på elitserien. Framförallt här på hemmamatcherna för oss. Det är jättekul att ni är här och att det händer lite liksom. Kul att höra, och det är över 100 pers på plats här idag, precis som igår. Ja. Ja, får jag gå och räkna nu. 103 kanske. Men hörni, lycka till framöver den här veckan. Tack. Tack så mycket. Tack. Tack.